Jag tänkte på klickkakor nu. Och då har jag lite margarin som är rumstemperat. Och så häller jag i socker. Sådär. Och så vispar jag, eller hur långt. Och då tar jag häll i ett ägg. Två ägg är det faktiskt. Och så drar jag om lite. Och så tar jag vetemjöl i en annan bunke. Bakpulver och skörar om det. Och så mjölet. Och så rör jag också en lite smidig smet. Och den drar det. Så ska jag smörja en plåt eller bakspärre smörja. Och sen ska de in i ugnen i 175 grader. I runt 10 minuter till de är lite lagom brända. Jag har gjort det här så vi ser hur gott det blir. När man tillbaka så är de här klara och då får ni se hur de ser ut. Så ni ser plattan och här ser de ut nu. Så, nu är de klara. Det går lätt. Oj. Jag kan ta en liten bit. Smaka. Det är god. Smaka en måltid.